och välkommen till mitt kök. Så här på sommaren älskar vi svenskar att grilla. Vi grillar oftast kött eller kyckling. Idag så tänkte jag bjuda på en rostad paprika aubergine-sallad med en härlig dressing gjord på mynta och granatäppelsirap. Vi ska även ha lite rostad vitlök i. Kommer börja med att skära bort toppen på vitlöken. Lägger den i lite aluminiumfolie med olivolja, salt och peppar. Sen kommer den få ligga på grillen ungefär 45-50 minuter så att den får bli mjuk och härlig sen till dressingen. Nu tänkte jag börja förbereda salladen. Och i salladen så ska vi ha aubergine och röd paprika. Och den här typen av råvaror är väldigt vanligt i både Mellanöstern och Nordafrika. Jag kommer börja med att skära upp aubergine och paprika. Marinera dem med lite salt och peppar och olivolja. Sen är de redo för att läggas upp på grillen. Nu har vi precis lagt på grönsakerna på grillen och det man ska tänka på när man grillar paprika aubergine det är att inte vända dem för många gånger. Det brukar räcka med en gång. Grönsakerna är färdiga när de har fått en fin grillyta. Under tiden tänkte jag förbereda pitabröden. Det finns två olika sorters pitabröd. Idag kommer vi använda oss av en tjockare variant men det finns även tunnare som det funkar lika bra med. Jag kommer att pensla pitabröden med lite olivolja och sen så kommer jag ha på lite krossade korianderfrön. I Marocko är det väldigt vanligt att man har koriander eller spiskumminfrön i när man bakar bröd. Men jag tänkte förenkla det idag och bara pensla med lite olivolja och ha det på färdigköpta pitabröd. Nu är de här färdiga. Jag tänkte slänga på dem på grillen, rosta dem lite och sen ska jag börja med dressingen. Nu har jag börjat förbereda dressingen och hittills har jag haft i färskpressad citronsaft, lite olivolja och vi ska ha i den här härligt grillade vitlöken. Den har blivit så mjuk och rundare i smaken nu, inte lika bäsk som om man äter den rå. Och efter jag har haft i den så ska vi ha i lite mynta, salt, spiskummin, lite granatäppelsyra och så ska vi smaka av med peppar. Granatäppelsirap har en väldigt syrlig smak och du hittar det i välsorterade matbutiker. Det passar väldigt bra till både fisk, kött och kyckling, men framförallt till sallad. Och att tänka på om du ska göra en sallad med granatäppelsirap är att ha i lite olivolja för att runda upp smaken. Maten är klar. En härlig nordafrikansk sallad gjord på rostad aubergine och paprika. Receptet hittar ni på mittkök.se och mitt kök är tillbaka imorgon. Hej då!